I amerikansk fotboll finns en plats för alla. Vi värdesätter mångfald, oavsett sexuell läggning, romantisk läggning eller könsuttryck. Spelar ingen roll vart du kommer ifrån, hur du ser ut eller vilken läggning du har. Alla är verkligen välkomna till våran sport. Vi inom Svenska amerikanska fotbollsförbundet har tagit ställning och vi kommer att gå i Pride-tåget i Stockholm den 30 juli. Nu utmanar vi alla andra idrotter att följa med oss i sommarens stora folkfest. Kom med oss och visa att allas lika värde är viktigt för oss inom idrotten.